Jag vill hjälpa dig att komma till klarhet över möjligheter som finns i just din yrkesroll och i din situation. Om förändring och utveckling. Och det ska vi göra med hjälp av dels boken Skola för kommersiellt ledarskap, arbetsboken. Men också med hjälp av praktikfallet som finns på de här videokassetterna. Det är från en typisk organisation där vi kommer att känna igen oss. Det handlar om utveckling, förbättringar och effektivitet. Det handlar också om konflikter och samarbeten. Ambitioner i karriären och i privatlivet och hur det här ska fungera tillsammans. Låt oss nu bekanta oss med praktikfallet. Vi börjar med koncernchefen. Koncernchefen, en erfaren företagsledare som också har byggt upp företagsgruppen Technolift. Vi kommer att möta Håkan. Intelligent, lite obekväm men kunnig. Han vill väldigt mycket och har framförallt stor praktisk erfarenhet. Eva är en kvinna med många åsikter som också vill väldigt mycket. Lars är en ny företagsledare. Han har blivit chef. Han har höga krav på sig själv och på sin omgivning. Han lever tillsammans med Lena som för tillfället är barnledig. Hon har dessutom yrkesambitioner i framtiden. Men vårdar just nu barnen Linus och en liten bebis. Harry är en trevlig kille. Han stöttar och ställer upp för alla. Nils är den stora diplomaten. Trygg och erfaren. Det här är Lotta. En hjälpsam, trevlig tjej på firman. Vid första anblicken kan det här verka som en väldigt sympatisk organisation. Men under ytan... Gratulerar, Lasse. Tack. Ja, jag vet att det kommer bli ett tufft jobb som kommer kräva mycket av dig och innebära stora påfrestningar. Inte minst privat. Därför är jag glad att vi har valt dig, för jag vet att du har en lojal hustru som ställer upp alla väl. Jo, jag hade tänkt förstå att vi skulle börja. Hej älskling. Ska du inte gratulera mig? Jag fick jobbet. Ja då, bara inte hindra dig från att ta pappaledigt så. Ja, men du vet hur viktig den här kursen är för mig. Du förresten, du måste handla på vägen hem, jag orkar inte. Vadå? Ja men du ska inte börja jobbet redan ikväll. Ja, du gör som du vill. Men räkna inte med några gratulationer från min sida i så fall. Hej då. Hon har ju lovat mig att spela fotboll ikväll. Det är för deras skull som jag... Vi kommer att få det mycket bättre nu. Vi kan ju byta till ett större hus eller köpa sommarställen där de kan vara när jag... Pappaledig. Fan, det är ju jag som jobbar och sliter häcken av mig medan de får alla fördelarna. Jag ser det här jobbet som en utmaning. Jag kan naturligtvis inte avge någon utförlig programförklaring på ett sånt här tidigt stadium. Först måste jag få tid på mig att sätta mig in mer djupgående i verksamheten. Men kan du säga vad som blir din första åtgärd? Finns det några problem som du spontant har tänkt på? Jag är fullt medveten om att det finns allvarliga problem. Och
Det är min avsikt att så snabbt som möjligt ta itu med dem. Jag kan också säga att det kommer att bli en hel del omorganisationer och förändringar. Inte för förändringens egen skull, utan sådana som är nödvändiga om vi ska få den här skutan på rätt kurs igen. Hur ser du på framtiden då? Vad finns det för möjligheter? Rent allmänt så... Ja, jag vill inte sticka under stol med att det här företaget är lite konservativt. Det vill jag ändra på. Jag ser framför mig, och det är redan till hösten, ett företag med ny anda, stor öppenhet och flexibilitet. Ett företag som lever i nuet och siktar på framtiden. Och inte minst ett företag som går med vinst. Jag är verkligen sugen på min uppgift och det ska bli mycket intressant och spännande. Tack, Lars Holmervik, tillbaka till studion. Hör du? Var är pappa? Ta ungen. Vad är det med dig? Om inte han tar tjänstledigt så vet inte jag vad jag gör. Jag är ledsen, Håkan, men om du absolut måste röka så kanske du kan vänta tills vi tar paus. Ja, som sagt. Jag vill alltså skapa en mer öppen attityd här på företaget. En ny anda. Jag vill att människor ska trivas, de som jobbar här. Och jag tror att det enda sättet att få människor att trivas är att ge dem mer ansvar. De ska känna att de kan påverka sin situation. Därför så har jag tänkt mig en del omorganisationer. Varför då? Ja, för att jag anser... Ja, min uppfattning är att nöjda medarbetare är goda medarbetare. Ja, men vad har du för målsättning? Men det har jag ju sagt. Sitter och sover. En ny anda. Ett öppet företag. Nöjda medarbetare. Vår uppgift är väl inte i första hand att se till att de som jobbar här är nöjda. Vi är för fan här för att tjäna pengar. Ja, nu råkar i alla fall jag ha den uppfattningen att ett trivsamt företag är ett lönsamt företag. Men vänd på resonemanget. Ett lönsamt företag är ett trivsamt företag. Ingen trivs på ett företag som går dåligt. Först måste vi se till så att det här företaget går med vinst igen. Sen kan vi ta itu med trivseln. Och hur vill du, Håkan, göra det här företaget lönsamt? Genom att tjäna mer pengar, såklart. God dag, yxskaft. Det är du som är den nya chefen. Låt oss nu alla ta del av dina revolutionerande och okonventionella affärsidéer. Förlåt att jag avbryter den här duellen. Men Lars är visserligen den nya företagschefen. Jag har praktiskt taget det vi chefer allihopa här. Var och en med sina befogenheter och krav på idéer och så vidare. Vad vi måste bestämma oss för, kanske inte just här och nu, men mycket snart, det är en gemensam målsättning. Vi kan inte gå ut och förändra och omorganisera företaget. Det tror jag inte heller varit din mening, Lars. Förrän vi vet vad vi ska och vilket mål vi ska uppnå. Just det. Det är precis det jag är ute efter. Jag vill höra vår nye chef presentera sina lysande affärer. Jag tycker du ser röksugen ut, Håkan. Vi tar en paus. Om jag inte misstår mig så har Lotta fixat fika där ute. Ja, allt det där känner jag redan till, Eva, men nu sitter vi här för att tala om dig och ditt arbete. Och... Ja, vad vill du egentligen med ditt arbete här? Ja, jag vill trivas.
Jag vill ha ett trevligt jobb helt enkelt. Alltså vill jag högre lön. Ja, men om du vill ha högre lön så måste du också göra skäl för det. Ja, men vadå, menar du att jag inte gör skäl för min lön? Vad jag menar är att det räcker inte, Eva. Det räcker inte att ha som mål för sitt arbete att trivas av högre lön. Nej. Jag kräver faktiskt av varje medarbetare, hög som låg, att de ska veta varför de arbetar här. De ska ha ett mål att arbeta emot, ett mål för sin egen utveckling som stämmer överens med avdelningens målsättning, om du förstår vad jag menar. Du måste göra upp en plan för... Ja, man kan inte bara ta dagen som den kommer. Du måste prioritera dina arbetsuppgifter. Ja. Jag tycker att du skjuter upp för mycket. Det är bättre att du delegerar. Saker får inte bli liggande. Då är det bättre att någon annan gör det. Jag säger det här i all vänlighet till dig. Jag märker hur stressad du är. Jag tycker att du är en utmärkt medarbetare på många sätt, Eva. Ja, du får ursäkta mig nu, men jag är lite stressad. Vi får tala mer om det någon annan gång. Du kan väl kolla med Lotta när jag är ledig nästa gång. Jag ska inte störa dig mer. Du har haft ett litet samtal med chefen, förstår jag. Med chefen? Vilken chef? Har vi någon chef på det här jävla stället? Var är senapsillen? Vilken senapsill? Senapsillen! Du vet väl att jag alltid vill ha senapsill? Det finns ingen senapsill. Du måste ju för fan lära dig att planera, har jag sagt. Det är du som sköter affären här hemma, då måste du också planera. Man måste ha mål hemma också. Och det målet ska vara att det som behövs i hemmet ska också finnas i hemmet. Det är för fan ingenting. Bara en massa gamla matrester. Jag är hungrig. Då tycker jag du ska planera och köpa senapsin nästa gång du orkar masa dig till ditt snabbköp. Herregud vad du har rört till. Och du ska snacka om planering. Vet du vad jag planerar? Jag planerar nämligen att du ska ta tjänstledigt i sommar. Så vi kan hyra hus i Sydfrankrike och bli en riktig familj igen. Som vi var innan du började din så kallade karriär. Men lilla gumman, du fattar att inte det går. Du kanske skulle ha pratat lite om mål och planer med mig också, innan du tackar ja till det där jobbet. Ja, så kommer det alltså se ut i första omgången. Själva installationen kommer att pågå någon vecka. Och sen när ni utvecklas så är allt klart för vidare utbyggnad. Ja, utvecklas. Ja, det verkar ju, men... Jag måste erkänna att jag inte begriper mycket av de här grejerna. Men du säger ju att vi ska bli effektivare, att arbetet ska gå snabbare. Men jag har en bestämd känsla av att vi kommer att bete oss som en skock förvirrade hönor när vi ska börja jobba med alla de nya prylarna. Ja, du får ursäkta, men din oro är faktiskt obefogad. I vårt anbud så ingår också utbildning av alla berörda på ditt företag. Ja, vad kostar det? Som sagt, det ingår i paketet. Ja, men vad kostar det att ha praktiskt taget hela personalen på kurs? Ja, men det måste ju också räknas in i priset. Det är redan inräknat i priset. Jag menar, om man tänker på de rabatter som vi erbjuder. Ja, du får förlåta mig om jag verkar velig, men... Det här är ju en stor investering. Ja, det är väl den största enskilda investering vi har gjort i företaget. Herregud, ni kommer att tjäna på den från första dagen.
Effektiviteten kommer att öka, tro mig. Jag vet hur det är. Alla är osäkra inför datoriseringen i början. Men det finns inte en enda kund som inte har kommit och tackat mig. För att vi övertalade dem. Ja, men om det inte fungerar. Ja, men vi ger 3 års garanti på hårdvaran. Ja, men om den här hårdvaran och min personal inte trivs med varann. Ja, då hjälper ju inga garantier. Det kan jag ge mitt ord på att de kommer att göra. Om det duger som garanti. De kommer att gilla varann. Ja, vi börjar väl med en dry martini. Tack, jag... 2 martini, tack. 1 litet glas vitt vin för mig, tack. I så fall tar jag en whisky. Is? Varsågod? Whisken med eller utan is? Nej, ingen is. Men 1 glas vatten, tack. Var var vi? Garantier, tror jag. Förlåt. Vi ska naturligtvis inte prata affärer när vi äter. Hur mår familjen? Du måste förstå att jag ska ta upp det här med referensgruppen. Ja, vi har en speciell datagrupp i företaget med representanter för facket. Vi är tvungna att tänka igenom det här. Jag har faktiskt försökt ringa dig ett flertal gånger för att diskutera den saken, men... Det verkar inte alltid vara så lätt att komma igenom växeln. Så. Växeln. Ja, i alla fall, tänk inte för länge. Du vet, rabatterna. Tänk inte för länge bara. Nästa höst så har jag alltså tänkt att vi ska ha nått den här punkten. The point of no return. Vändpunkten. Från den dagen så ska det vara slut med att se bakåt. För där finns ingenting att se. Sen ska vi bara se framåt och sträva uppåt. Nå, vad säger ni? Inga kommentarer? De här planerna, hur långt har de gått? Jag menar, har du, vilka är det som har utarbetat dem? Ja, det här är helt och hållet mina idéer och ja, de ska ses som det program som jag har tänkt att vi ska följa de närmaste 3 åren. Jag tror det finns risker. Jag tror att om vi tar det här programmet så kommer vi dra på oss en hel del missnöje. Var har du fått den uppfattningen från? Ja, bara tror det helt enkelt. Harry, du vill säga något? Ja, jag vågar påstå att det här kommer att fungera. Och jag stöder helt Lars i hans uppfattning. Nils? Ja, jag har samma uppfattning. Ska vi få någon fart på det här företaget så måste det ske genast. Jag har hört mig för lite bland medarbetarna och jag tror inte att vi riskerar något motstånd. Kan vi alltså ta ett beslut nu? Jag finner att mötet har antagit planen. Att du känner dig ledsen. Det är precis som med ungarna. Det är sega motståndet. Du ska inte tro att du vet bättre än vi bara för att du är chef. Du ska inte lära oss vårt jobb bara för att du tror att du kan bättre ungefär. Mm, just det. Just så känns det. Men du vet ju Lars att du ska inte sitta där du sitter om du inte bor hos, för att du faktiskt är en ovanligt duglig människa. Gäller det här hemma också? Åh nej, här hemma är det jag som vet bäst.
Och jag vet att du skulle må bättre hemma och på jobbet om du inte tog dig själv på så blodigt allvar hela tiden. Skratta åt dig själv, Lars. Skratta åt alltihop minst en gång om dagen. Du anar inte vad skönt det känns. Du tror att du vet allting bara för att du har gått i psykoterapi. Skratta, hehehe, det är ju löjligt. Det är värre än jag trodde. Ja, jag söker direktör Lars Holmeväg. Han är inte inne. Får jag tala med hans sekreterare då? Jag sökte henne alldeles nyss och fick inget svar då, så hon är nog inte inne hon heller. Finns där någon annan som man kan tala tyvärr, med? Tyvärr, de är bortresta idag. Men om ni vill så kan jag be att de ringer. Ja, tack, det får det vara. Jaha. Inte ens hon i växeln tycks ha någon respekt för mig. Jag skulle bara veta att vem det var som ringde. Jag skulle nog... Det kanske är mig det är fel på. Jag kanske aldrig skulle ha blivit chef. Det kanske är fel alltihop. Varför skulle jag behöva ha det så här? Jag kunde ju varit skollärare på landet. Med låg på somrarna och några höns och får. Är det för liv det här egentligen?